Mycket att göra i skolan. Well, Google's got your back. Den här filmen ska handla om Google Calendar och de olika funktionerna som finns inbyggda i den. Jag heter Lotta Neumann och jag är här för att göra ditt skolliv lite lättare. Google-kalendern når man på alla Google-sidor i våffelmenyn som är uppe i högra hörnet. När man öppnar den så har man tillgång till alla anslutna Google-appar. Och kalendern ligger här. Här i den här kalendern så får man en väldigt god överblick över sina händelser. Alla de här sakerna som ligger på den här sidan är alltså ifrån Google Classroom direkt. Jag har valt en vecka i april för att just den veckan så var det ganska mycket att göra. Inlämningsuppgifter kan ligga antingen som här uppe då som en heldags event, det vill säga att man har hela dagen på sig att göra en uppgift, men de kan också ligga som en exakt tidsatt uppgift. Många lärare väljer att lägga lektionsuppgifter för inlämning direkt efter lektionen till exempel. Men allting i livet handlar ju inte om skolan och jag kanske vill lägga in privata saker i min kalender också för att få koll på livet. Det är jätteenkelt. Jag klickar bara kalendern och lägger in det jag ska göra och vilken tid det är jag ska göra det och hur lång tid det tar. Väljer den kalender som jag vill att det ska ligga i och trycker på spara. Men det finns också andra bra funktioner i Google Calendar. Till exempel så kan jag göra en egen att göra-lista. En väldigt bra liten app som finns i Google Calendar heter Tasks. Och om man tittar längst ut i menyn till höger så ser ni den här lilla blåa pricken. När jag öppnar den så ser jag att här kan man lägga in en uppgift. Och den kan man lägga in även ifrån kalendern och den hamnar här. Men till exempel om vi lägger en datum kan jag lägga in här och då vill jag att den ska hamna på den 15 april. Och jag vill att den ska ligga klockan 4 på eftermiddagen. Där ska det vara färdigt. Så. Man kan också välja att upprepa den så den upprepas varje vecka eller varje månad. Och så trycker jag på OK. Och då ser ni att den ligger här. Och den ligger i kalendern. Och om jag då har gjort färdigt mitt historiearbete så kan jag helt enkelt bocka för den och då stryks den i kalendern. På det sättet kan man ju också se att man har gjort saker och det är alltid bra. Längst ut här så ser man de olika kalendrarna som man är ansluten till och man kan välja att visa eller inte visa kalendern. Man kan få sina kontakters födelsedagar och påminnelser och här är då uppgifter som vi tittade på alldeles nyss. Det här var en liten snabb översikt över Google Calendar som är ett fantastiskt bra verktyg för att planera sina studier. Det finns massor av tips och tricks kring hur man använder sin kalender på andra ställen på YouTube. Och kanske kommer det en film till om Google Calendar om du vill. Ha det så bra och simma lugnt!